Hej och välkomna tillbaka till Ice and No Drugs-podden. Tjena brorsan. Tjena brorsan. Kul att ha det här. Detsamma, detsamma. Mm. Nu är vi ensamma här igen. Mm. Men jag gillar de här koncepten. Ja, jag tycker det är kul. Mm. Ja, hoppas ni gillade förra avsnittet. Ja, med Amanda. Mm. Jävligt så här, vad ska man säga? Det var ju ganska... Jag tappar ordet. Vad fan vill du säga? Vi danskade. Nej, men det var jävligt så spontant liksom. Ja, att hon ville komma hit. Men jag tyckte det var jättekul att sitta ner och prata med henne. Ja, men det var skitintressant. Mm, verkligen. Och hela den där grejen med Thailand och marknadsföringen. Verkligen. Och det chockade mig ganska mycket. Ja. Men apropå danska språket. Mm. Du var ju i Danmark. Ja, det var jag. I helgen. Ja. Och ja. Jag hörde att du hade besökt Christiania. Det hade jag. Vill du berätta lite? Nej, men vi åkte ner. Det var jag och tre till. Och så bodde på Istegade. Mm. Vilket är en av... Jag kan inte säga så mycket om Danmark, men av det jag hörde från min pappa så är det en av de lite mer så typ farliga gatorna. I alla fall på kvällarna. För när vi var där på dagen, vi flög till Danmark. Och så var vi framme runt 8:30, 9 där på morgonen. Mm. Och så checkade vi in vid kanske 11:12. Och då var det liksom fin gata liksom. Då jättenära, liksom ett stenkast från Tivolit. Och sen hade bara mysigt. Gick runt på liksom de typ mest turistaktiga ställena som man kan vara på typ när man är i Danmark. Mm. Men jag hörde att ni, eller jag såg också att ni hade varit på Christiania. Mm. Vill du inte berätta lite om det? Absolut. Nej, men det är ju en speciell plats och det är väl oftast typ det kanske de flesta tänker på när man pratar om typ Danmark eller Köpenhamn typ. Mm. Så att nej, vi drog dit på i söndags. Mm. Vilket var i förrgår. Tänkte på men vi kollar liksom. Man har hört så mycket om det. Och jag vill liksom se det med mina egna ögon liksom. De som inte vet då, vill du inte berätta lite vad det är för område? Men jag kan läsa härifrån. Från köpenhamn.com. Christiania accepterades som ett socialt experiment med ett kollektivt ägande som under åren har utvecklats. Enklaven Christianias rättigheter har idag ogiltig förklarats av danska staten och beslut om att normalisera området är tagna. Stadsdelen är idag bara delvis självstyrande. Invånarna betalar skatt till staten men egna regler gäller fortfarande. Här är tunga droger, vapen, ryggmärken och våld förbjudna. Christiania är bilfritt, hundar och katter går lösa inom området. Och i marknadsstånden på den berömda Pusher Street kunde man fram till 2004 köpa hash öppet. Nu är den öppna försäljningen borta, men kameraförbud gäller fortfarande. Det stämmer ju inte riktigt heller. Det är nej, alltså inte när jag var där. Berätta. Vi kom ju dit och det var så här, okay, när kommer vi hit liksom? För vi gick från... Är det ett stort område eller, Christiania? Jag vet inte. Jag vet inte, de ställena vi gick på så var det väl stort liksom. Var det liksom som en inhägnad eller var det så? Ja, det skulle jag säga. Ja. Men sen vet inte jag om vi var på hela området. Nej, eller. Okej. Vi gick ju där det fanns mycket folk. Ja. Så kom vi dit och man märkte väl typ ganska snabbt, okej, men jag tror vi börjar närma oss nu liksom. Dels för att det luktade ganska mycket. Gräs. Ja, gräs. Och så kom vi in dit. Weed alltså. Va? Weed. Ja, så kom vi in. Först, men intressant plats liksom. Jag har aldrig varit där förut liksom. Så att jag tänkte, ska man betala inträde eller vad är grejen liksom? Men jag vet ju inte. Jag fattar. Så vi kom in där. Och liksom, till början så, som jag sa, det var en del folk. Mm. Så kom vi in på typ som en liten marknad. Du vet, som du brukar vara typ i Hötorget, de säljer kläder och allt möjligt typ. Ja. Så kom vi dit och så började vi kolla så här, det är ju typ, allt är ju nästan typ, vad ska man säga,
typ drogrelaterat. Mm. Typ, ja, men det är ju så här en svart tröja med massa marijuana planter på typ. Och så var det ett stånd som hade, ja, men typ grinders, som är en liten typ burk där man smular ner marijuanan i. Mm. Så fanns det liksom, fanns bongs som är då rör som man lägger, typ vad är det? Ja, man lägger weed i någon liten del. Okay. Ja, och sen blir det rök som går ner och så. Ja, man tänder på och så bubblar upp liksom rök. Och sen fanns det, ja, OCD-papper. Vilket man, det kan man ju köpa även om man bara vill rulla tobak liksom. Mm. Ja, lite allt möjligt fanns det. Jag såg att någon hade typ, jag vet inte om det var droger dock, men det hängde någonting liksom på till, inne i vagnen i typ små påsar typ. Mm. Det var grönt i. Så jag såg inte exakt vad det var, men ja, kan jag vara. Så det var det enda du såg som var liksom på själva marknaden, droger liksom, som hade kunnat vara droger. Eller såg du liksom riktiga droger när du, ja, var där? Vad gjorde du? Ja, för sen när man liksom, om man går på den här gatan så kanske man har marknaden på höger sida. Mm. Och så framför mig så fanns det liksom som typ en mur. Och i mitten av den muren så hade det typ, så var det som en ingång. Och så var det en stor liksom no photo, alltså inga foton förbjud skylt typ. Mm. Som hade sprayats på den här muren. Ah, okay. Och när vi kom in där, då, det var typ det som var det typ mest intressanta och typ så här chockande för mig. Mm. För jag har aldrig varit med om det. Alltså, absolut, man har ju känt lukten av gräs och sånt förut. Men jag har aldrig liksom sett själva liksom försäljningen. Mm. Det här var ju rent ut sagt försäljning. Ja, just det, jävlar. Och så det stod ju folk liksom, så tänkte jag att du går på den här vägen. Mm. Och så är det en typ trottoarkant, situationstecken. Och där står det typ två, tre olika stånd, och samma sak var det på andra sidan. Och där stod det ju folk liksom, försökte så här marknadsföra det här, sälja in det liksom. Bara, men köp det här, köp det här. Jag gick aldrig fram, och det gjorde inte någon av mina kompisar själva. Men vi, alltså det var ju, stod ju så här, Blue Dream. Ett märke typ, eller? Ja, eller kanske en viss variant eller en sort. Mm. Och det var ju liksom, ja, de ropade på oss, bara, kom hit. Eller på danska då, typ, eller engelska. Men det var jävligt intressant. Det var kanske totalt, jag vet inte, 15 olika stånd typ. Var det mycket folk där? Ja, och det luktade ju alltså som bara den. Shit alltså, satte sig i kläderna. Ja, typ. Nej, men det var jävligt intressant faktiskt. För jag hade ju inte varit där innan som sagt. Och det var också så här, det var inte bara jag som, alltså mina kompisar tyckte det också liksom. Det var en spännande plats. Mm. Typ att de har hittat ett kryphål i systemet liksom. Ja. Ändå sjukt. Mm. Så att det här med liksom att, som jag läste upp där, att ja, bilfritt var det ju. Hundar och katter gick ju fritt typ av vad jag såg. Dock den här försäljningen är ju inte helt borta liksom. Nej. Den finns ju kvar. Så jag vet inte jag liksom om polisen gör någonting åt det här, det vet inte jag liksom. Men det var bara, det var en upplevelse kan jag säga. Ja, men det kan jag fan tänka mig alltså. Och att det liksom var så vanligt, det var typ inte så här, de såg inte ut som att de liksom, okej, vi kommer åka fast idag. Nej. Eller något sånt, ingen polis kommer komma in hit idag. De kände liksom typ inte ens en oro över det där. Nej, typ inte. Och så gick vi runt där, sen liksom fanns det typ som, så gick vi förbi, eller ja, vi gick förbi några som satt på en bänk typ. Typ som sådana bänkar där man kan sitta och käka mat på typ. Mm. Utomhus. Och där satt ju folk och liksom rullade sitt gräs liksom. Mm. Skulle röka, det luktade ju överallt. Men hur såg liksom folket ut som var där? Allt möjligt. Men kunde eller liksom, så vad menar du? Ja, men jag tänker liksom, är det en annan typ av människor liksom? Jag tänker inte att Det var väl lite mer så här stack de ut liksom. Ja, nej. Att det var ju lite mer så hippestuk på det mesta. Okay. Men sen är det likadant, det kan ju vara turister som går in där också. Mm. Jag var ju turist där. Så att det är så här, det är ju vem som helst egentligen. Sen har det ju funnits länge liksom. Jag tror det har funnits sedan 1972 eller något sånt.
Så det har funnits väldigt länge. Mm. Jävlar. Ja. Shit. Så var en upplevelse faktiskt. Ja. Vad tyckte polarna då? Pratade ni något om det efter? Liksom? Ja, alltså, vi pratade om det under, alltså, under tiden vi gick. Och det var ju så här. Ja, de delade ju samma uppfattningar liksom så här. Mm. Mest typ. Ja, men det var typ så här. Ja, de blev typ också chockade typ. Att sånt händer typ. Ja. Mm. Sen gick vi förbi så här. Jag tänkte okej, men om de säljer det här då måste de ju odla det någonstans. Och så gick vi förbi typ en byggnad. Och så var det som det är så här, det är sådana där byggstaket i stängsel typ. Eller så här, i metall. Och där låg, där växer lite plantor och så vidare. Jävlar. Helt uppe typ. Shit. Så vet man inte ifall det var... hampa eller? Ja, hampa exakt. Fan vad sjukt alltså. Shit. Men hur såg det liksom ut själva området? Var det liksom... Förstår vad jag menar? Var det stökigt? Var det liksom... OSB-skivor på väggarna istället för... Alltså... Nej, alltså, det är, alltså en grej ska de ju ha. Alltså, en del av dem är ju väldigt... Alltså... kreativa. De är konstnärliga. Det är ju ganska mycket där som är liksom konst. Och det är kanske också en av de liksom faktorerna varför folk kommer dit också. Eftersom det har funnits så länge också. Mm. Så det är liksom, typ så fort vi kom in så var det inte direkt att det var droghandel direkt. Nej. Utan det satt folk där och sålde så här, hemmagjorda smycken och ringar och typ säkert så här, kläder. Så att det var liksom, de är ju kreativa. Mm. Konstnärliga liksom. De hittar ju på saker. Och sen vet inte jag, nu var inte vi runt hela området. Men liksom, det fanns ju några typ så här. Ja men. Vissa konstnärliga grejer. Typ som målningar. Och, det var mycket graffiti. Mm, det fanns ju mycket. Det fanns typ en stor. Jag vet inte om det var en apa eller om det var ett stort typ troll. I trä. Mm. Ja. Mycket konstnärliga grejer. Okej. Okay. Men. Ja. Du har ju varit i Snösätra. Ja. Drogsved där. Mm. Drogsved. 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 Lät som du sa det. Nej, så det var ju... Alltså det är mycket klotter. Mm. Sen är, okay. Nu är inte jag någon sån här graffitartist liksom. Men... Ja. Nu kollade jag direkt in graffitin. Så att jag vet inte. Men det var mycket så här... Det är mycket cement och sånt. Vissa grejer typ så här, är trasigt. Mm. Men... Eller ja, kanske mer att det har förfallit. Men stack det ut jämfört med Danmark? Liksom. Ja, ja. Ja. Ja, ja, garanterat. Alltså vi gick ju liksom i Kristianhamn, eller vad det heter på danska. Och där var det jättefint liksom. Vi typ kanalen, då åkte båtar och grejer där. Mm. Och sen så gick vi, när vi var på väg mot Kristiania, så då var det liksom, det var fina byggnader. Typ som att gå i Gamla stan, fast för Danmark. Innan du gick in i Kristian. Ja, och sen så kom vi liksom, och så såg jag bara lite graffiti. Jag bara, det här lär ju vara Kristiania. Och det var det. Mm. Så att det står verkligen ut på så sätt. Men det förstår mig också eftersom det är typ som ett eget samhälle där inne. Men jag tänker, nu, jag kan ju bara söka upp bilder om jag vill se. Men nu tänker jag bara som du har varit där. Var det liksom vanliga hus? Eller var det liksom... Nu vet inte jag hur de bor där inne. Ja, du såg ingen. Alltså jag såg ju massa så här. Vad heter det? Jag läste om det också. De äger ju ingenting. Nej. De hyr ju liksom. Eller ja, man kan inte köpa hus där utan endast hyra. För enligt dem så ska rikedom inte spela någon roll. Typ. Så att jag vet inte exakt hur de bor. Okej, jag tänkte om man såg någonting. Någon byggnad? Nej, kanske längre in. Alltså, som sagt, jag tror inte vi var. Det kanske är ganska stort då. Ja, det var ju höga liksom så här typ... ja, men... Lägenhetshus. Ja, typ fast i Gamla stanhus. Nej. Nej, ännu mindre. Det var typ, inte mindre utan det var mer så här tegel. Det fanns ett stort tegelhus typ. Mm. Jag vet inte om det var någon gammal fabrik eller något. Ja, okej. Okay. För det, jag tror det är gamla så här bunkrar och grejer där. Eller ja, så här militärgrejer från Danmark typ. Mm. Som de tog över, jag vet inte. Ja, okej. Okay. Så att jag vet inte exakt hur de bor. Mm. Men de bor någonstans. I området kanske, ja. Eller någon annanstans i Danmark. Okay. Men alltså de typ, det var också kanske det från mig typ. Jag kanske hade fått fel bild av det. Jag hade inte varit där förut. Nej.
Men absolut, alltså, en av de bilderna jag hade fått stämde in, och då var ju att ja, men det var ju droger där liksom. Det är väl också det som är mest känt från dem liksom. Mm. Men sen samtidigt hade de ju så här, ja, de sålde mat, ja, dricka, alltså kläder som jag sa innan. Såg att de sålde typ, de hade typ en typ trädgårdsbutik. Någon odlade blommor och de hade massa typ möbler och ja, kläder och allt möjligt typ. Så att det fanns ju, fanns mycket att göra där inne. Mm. Ja, men vilken upplevelse ändå alltså. Mm. Borde åka dit. Ja, vi får åka ner dit med ja. Podden. Lätt. Definitivt. Lätt. Ja. Då får man inte filma det här, men... Nej, men man kan ju... Vi löser något. Ja. Men händer det något mer liksom i Danmark än bara Christiania? Alltså, vad gjorde ni mer liksom? Alltså på lördag, vi var ju bara där i typ, alltså från lördag morgon till söndag eftermiddag. Mm. Så på lördag kväll så drog vi ut. Det var liksom, ja, så tog några bärs. Det var dyrt som fan alltså. Shit, danska kronan är inte att leka med. Och så kom vi hem typ, vi var väl hemma kanske 1-2 på natten typ. Och vårt hotell ligger på Istegade. Mm. Och så började vi så gå ner på den här gatan då. Jag tror vi var vid typ slutet av den eller början av den. Och så ska vi typ, vi ska gå ner och reka. Mm. Alltså hitta någon bar eller något liksom, för att vi hade inte hittat någon bar riktigt som vi gillade. Mm. Och så kommer det fram en dam till mig typ, eller till oss alla typ. Jag gick med en av mina polare. De andra två gick typ längre bak. Och hon sa helt öppet, bara, jag kan suga av dig. Va? Ja. Du driver? Nej. Va? Var hon gammal? Nej, jag vet inte. Men vuxen? Alltså, liksom 30, 50, ja, vuxen. 50? Jag kanske, nu tar kanske jag tar i av hennes ålder. Hon kanske var, jag vet inte, jag var fan inte, 25-30 kanske. Då ser man ju inte dam. Det ja, kom men, fram en dam till mig. Kvinna då? En tjej. Okay, ja. Jag trodde man det var flera där som stod där, och sen när hon frågade så fattade jag liksom vad det var för folk som var ute nu. Var det en prostituerad? Ja. Vad jävlar. För det fanns några strippklubbar nere på den gatan typ. Som vi fick reda på liksom typ en kvart innan. För att vi sökte på internet efter några barer typ i området där vi var. Och så kom det upp att det var så här strippklubbar och grejer. Mm. Och så det kom ju fram alltså, en, två tjejer. En stod där liksom, du vet, väskan, typ en så här duffelbag. I sidan så öppnade med typ, det var klackar och det var som stod där bara, hey boys. Hello boys. Jävlar. Ja, det var sjukt. Och det har aldrig hänt mig förut liksom. Så jag blev så här, jo. Ni hittar det. Nej, men. Nej, men det var också så här. Shit. Att det... Ja, Christiania på det och sen den där grejen också. Mm. Jävlar, det hände mycket i Danmark. Ja, och så var det så här, det var ju folk som ropade på oss liksom. De ville ju att vi skulle gå ner på stripklubben och grejer. Mm. Ofta så vet man ju typ hur det brukar sluta. Jag kommer bara ihåg när jag var i Gdansk 2019 med två kompisar. Och då var det samma sak där. Mm. De kom ju liksom och sa, oh, what are you doing tonight? Ja, de ville att vi också skulle komma ner på en strippklubb liksom. Och så sökte vi på de här strippklubbarna när vi kom hem till hotellet, och det var ju scam liksom. Mm. Folk hade blivit scammade på 8000. Åh jävlar. Kronor eller om det var. Ja, i Danmark också, så det blev typ dubbla. Ja, men det här var ju Gdansk. Ja, okej. Okay. Men säkert att folk blev scammade. Mm. Eller att det är någon typ såhär alltså bakomliggande syfte liksom. Ja. Mm. Så att ja. Fan vad sjukt. Hon frågade liksom så här. Helt öppet. Till mig, sen vände ju vi. Så frågade hon igen liksom. Hon skulle bara ta på mig. Var hon påverkad av något? Ja, så, ja, tror det. Hon kanske var full eller något. Ja. Alltså jag antar att liksom. Ja, någonting kanske hon tar för att liksom. För jag vet inte hur länge de står där liksom. Nej.
Nej, det var en sjuk upplevelse. Sen också för att palla med det där också. Ja. Tar de säkert något. Nej, det var sjukt. Det var sjukt. Ja, men det fattar jag. Shit. Ja, men liksom... Ja, vi pratade om det när jag kom upp till hotellet sen. Jag bara liksom, tänk att det är så här de försörjer sig liksom. Mm. Ja, det är fett synd alltså. Ja. Nej, det var riktigt synd att se faktiskt. Ja. Mm. Nej, det var min Danmark-resa. Händelserik alltså. Men det hade ju kul ändå. Ja. Ja, men det blev väl lite kortare avsnitt då. Ja. Men det var jävligt intressant att höra din resa där nere. Mm. Trots att liksom det var en ganska liksom kort resa då, så hände det ändå ganska mycket. Ja, alltså mindre än 24 timmar. Mm. Nej, typ 24 timmar. Nej, jag ska bara... Det var mer. Ja, det var det. Ja, skitsamma. Jag talar på med så här tider. Ingen om att... Nej, men jättekul att... Du vill höra? Jag skulle säga något. Nej, men tack så jättemycket för att ni har lyssnat på det här avsnittet. Mm. Och är det någon som har varit i Kristiania tidigare? Och sett att... någonting annat? Ja. Eller håller med om det vi säger eller det du... var med om. Ja. Så lämna en kommentar. Och vad mer? Det kommer nytt avsnitt nästa vecka. Mm. Det är på rullande gång nu, varje fredag. Och så kommer eventuellt en video ut på YouTube med lite intervjuer på stan. Mm. Lite grejer som händer där. Så glöm inte det alltså. Nej. Och för att inte missa när vi släpper så kan ni ju, ja men jag tror man kan göra det på Spotify. Alltså, man sätter på ringklockan. Ja, på Spotify och YouTube. Mm. Så glömmer ni. Tycker jag låter som en jävligt bra idé. Så att ha en fortsatt trevlig vecka. Mm. Och helg. Helg, blir det ju. Sommar. Bara glassa sönder i det här varma vädret. Ja. Så ses vi nästa fredag. Det gör vi. Hej då. Hej då.